Nu ska vi pröva en Siren Craft Beer Rum Coffee Broken Dream. Ligger på 6,5% ABV. Jag har gett 2,7 pund. Punden ligger i en 10 eller? Så 27, 28, 29 spänn. Inte fan vet jag. Jag kan inte sånt där. Och det där gick så där. Där har vi Siren Craft Beer. Tippar upp. Hej på er. Åh, mörkt och gosigt. Jävlar. Hoppa pojkar nu. Åh, ja. Boom, kaffe. Kaffe, eller som jag brukar säga, kaffesump. Espresso kaffe säger de andra. Jag säger kaffesump. Hittar vi något mer? På Ockelbon. Nej, det är kaffet är jävligt påtagligt här. Kaffesump helt enkelt. Rum Coffee Broken Dream. The Siren of Greek Mythology would entice mariners with their magic songs, okay? Their voices would entive into complex laid melody. At the Siren Craft Brew, we work in similar way, combining four ingredients that interact together in magical ways to create our ales. This special edition of Broken Dream is brewed with our very own rum barrel aged coffee. We source the finest green coffee bean and age them in wet spirit barrels before roasting in small batches when they're ready. Fan, imponerande jobb. Sex och en halv procent. Den här ska vi inte lyssna på. Jag måste fixa. Annars börjar det bli tråkig stämning. Hulkoff. Spår. Sveriges elitrapporterare. Det går väl, va? Det vet vi. Det är vi som är Sveriges elit. Vi i kamouflage. Det var inte den här låten, men så är det. Jag fäller ner dem här igen. Det är mest för att vara... Nej, det är inte för att vara cool. Det är för att variera mina. Jag brukar, även om jag kör några avsnitt på roten, så brukar jag variera, typ byta tischa, sätta på mitt halsband eller en keps eller, för att variera. Så att det är mest därför, helt enkelt. Jaha, jag sa kaffe nyss, va? Det är väldigt kaffesumpdoft här. Alltså, det är det. Det är kaffe, kaffesump, rostade kaffebönor, espresso kaffe, så enkelt där. Hit it. Skål. Där är god. Vad sa vi? 6,5%, 2,7 pund, 27,30 spänn. Sjukprisvärd. Vilken var det jag drack här nu senast som var mycket kaffe?
Vänta, jag måste kolla bakom er. Det vet jag, då ska jag se det. Om vi jämför med Imperial Biscotti här från Evil Twin. Den var jättemycket kaffe. Och kostade dubbelt så mycket. Den var ju precis större. Men det är bättre balans i den här. Det är bättre balans i den här än Evil Twins. Det tycker jag. De påminner om varandra, men den här är mer balanserad. De påminner om varandra. Men den andra var, jag ska inte säga för stark. Men smakerna har varit så påtagliga. Hade de haft en mer balanserad, kanske lite svagare, eller lödat i mer, då hade den varit bättre. Nu, den här är mycket mer balanserad. Ska vi se vad de säger då. The next iteration of our barrel aged coffee project is another special version of Broken Dream Breakfast Stout. We've aged green beans sourced by Tamp Culture, aged them in rum barrels for around 6 months. The barrel aged coffee has then replaced the usual Sumatran we use in the beer. Allergens contains malted barley, wheat, oats and lactose. Okej. Okay. Det är bra. 6,5% är det bra. Bra att få i det. Det är inget snack om saken. Jag ska kolla så musiken sköter sig så att det inte blir något dumt här. Om jag bara hittar lilla musen. Det skulle frun ha hört. Nej, det skulle hon inte. Ja. Siren då, från Berkshire. The sirens of Greek mythology would entice mariners with their magical songs. Their vocals would enwind into comp... Fan, jag är kast på engelska och det ber jag om ursäkt för. Men vad ska jag göra? Det är så. Layered melody. At Sirens Craft Beer, we work in a similar way, combining four ingredients that interact together in the magical ways to create our ales. Stod inte det på flaskan, vad det jag läste nyss va? Each beer is individual, overflowing with flavor, aroma and texture. Each hold its own secret. Each is a little dangerous. Så, den här är farlig, så du. Ser ni tvärtom i mina briller här, då ser ni att jag kollar i, har en dag, vad fan gör det? Kan man peka fingret åt sig själv och så blir, nej, fan, slappna av. Men man ser typ, då har jag, för jag kör ju en skärm där, kanske ni ser. Och så har jag ju en, jag har datorn bakom där jag har en liten text där jag har skrivit stödord och lite fakta. Som idag då på engelska helt enkelt om den här rackaren. Det här, by the way, är min första härifrån från Siren. Vad heter den? Siren Brewing. Och det är ju Siren Craft Beer. Det är en mycket trevlig upplevelse. För 6,5% och alla de här smakerna, det är smackaboom. Skulle jag vilja påstå. Jag fäller ner de här bara för att se cool ut igen. $27 för den här. Det är bra. Untappd har gett den här 3,78 i snitt. Rate beer 3,65. Det är pretty much the same. 93 stil.
Men vad fan, är jag trevlig? Jag gäspar ju för fan hela tiden. Jag får ju, det är gubbsjuka. 93 stil, 92 overall. Jag lägger länken till Siren Craft Beer här nedanför. Och specifikt till denna då. Jag tycker Siren Craft Beer ser bekant ut. Jag undrar om inte jag druckit någon typ 3,5 eller något förut. Jag undrar om ICA har tagit in de här förut. Men jag minns inte och jag hittar ingen inloggning. 93 stil, 94 overall. Bra snitt överlag. Fan, den här, jag tycker den här var bra. Prisvärd framförallt. Men vi sa 27 spänn och vi sa 50 spänn för biscotti ni ville, och den var i och för sig en pint då. Ja, då är det pretty much prisvärt. Ja. Vad gav jag till Evil Twinen biscottin då? Jag vet inte, den här hamnar rent prismässigt så hamnar vi ju, den var lite större, det blir samma, vad sa jag, 24-25, men vad fan gäspar jag igen, lägg av nu! Jävla otrevlig och en dålig människa är jag. Alltså jag måste titta, antingen klipper jag och så kollar jag, eller också kollar jag i mobilen rakt av bara och kör något spaceat. Untapped, kollar vi. Det är det som är så bra. Man kan gå tillbaka och kolla. Det är därför man ska ha en app som man kan kolla. Det verkar i och för sig gå så där med mottagningen. Så där nu är jag. Och så kollar vi på mig själv. Och så drar vi ner. Där, biscotti. 4,25. 4,25 gav jag den. Och det var en pint. 4,25 gav jag biscottin. Den här är lika. Den här är mer balanserad. Den andra var bittrare. Bra eller dåligt? Jag vet inte. Och vi har 27 pund för en 33, va? Nu är jag ju här igen. Där jag sitter och harvar om hur jag ska göra. Det är det jag inte ska göra. Men ja, stäng av dem om ni inte är intresserade. För fan. 4,25. Då kör jag 4,5 på den här. Jag tycker den är bra. 4,5. Jag håller den högre än Evil Twins. Det är bättre balans i den här. Skummet dock har försvunnit. Det ser ut som ni har skum på sidan där. Men riktigt så är det inte. Nej, det är bra balans. Jag kör lite. Jag kan inte köra topp. Men 4,75, det gör jag. 4,75 på den här rackaren. Riktigt bra. Kan jag köra topp? Nej, men jag kan inte ändra mig nu igen. Nu är jag efterbliven. Ja, men stäng av om ni inte bryr er. Jag ska fundera en stund. Topp eller 4,75? Topp eller 4,75? Den här är bra ju. Den här är bra. Drog jag kylen igång. Svårt ju. Nej, men alltså... Det kanske inte är topp. Nej, jag får vara snål. 4,75. Punkt slut. Vi kör på det. 4,75. Nästan topp. Vad är det som saknas då? Nu är jag ju där igen. Nu gidrar jag ju. Vad är det som gör de här kvarten för att inte ge betyg då? 6,5%. 27-30 spänn. Det kanske är det. Det är det som gör att det inte blir... Jag jämför ju med biscotten som jag tog sist här. Och den var ju typ
11,5% och typ same pris, eller det var, den var ju större, det blir ju same per centiliter. Ja, det är därför jag inte ger den här fullt, den får 4,75. Den här är riktigt bra, den här är riktigt bra. Siren Craft Beer, Rum Coffee Broken Dream. Fan, drick den. Den var riktigt jävla CP-bra. Så enkelt är det. Skål på er, ölvänner. Siren Craft Beer. Tack för den här. Puss.